Hej, ciao, salut, namaskar och välkommen till julkalender 2017 med Praddy, det är jag. Utan att ta så mycket tid av er så vill jag gå till lucka nummer 5. Alltså utmaning nummer 5 går till så här. Ni tar en keps och sen så ska ni göra någon av school keps-trick. Jag ska visa er en av dem. Gå till så här, hoppas att jag lyckas nu. Nästa, okej, okay, en till. Nej, igen då. 1 hour later. Vi kör en annan trick istället. Visa även från den här vinkeln. Ja. Så, ni tar och gör någon asfet keps-trick som funkar. Och kom ihåg, efter ni har gjort det, så filmar ni det, eller medan ni gör det, ni filmar det när ni klarar av det, så filmar ni det och lägger upp det på YouTube. Länkar er video här nere på kommentarsfältet, eller så kan ni också lägga upp det på Instagram. Och den filmen som ni har filmat, hashtaggen är julkalender 2017 med Pradip. Så blir det jättebra. Så ses vi imorgon. Nu ska jag testa det här. Nu ska jag klara det. Kom igen, Pradip.